vi har aldrig ens varit i närheten av att göra någonting sånt här stort i byggindustrin än. Ja, det är ju banbrytande eftersom det finns ju ingen byggautomation idag. Vi har ju sett i tidigare projekt som vi har haft där vi gör de här korgarna på plats men manuellt hur mycket tidsbesparingar vi har fått, och då väcktes tanken att varför låter vi inte robotar göra de här momenten som vi nu gör manuellt? För Skansas del så har vi tagit fram en automatiserad armeringsstation. Egentligen så handlar det om att bygga armeringskorgar från en datamodell till ett robotprogram och till en färdig armeringskorg. Det handlar ju om enorma besparingar i tid och kanske ännu viktigare arbetsmiljö. Att slippa moment som egentligen ingen bör hålla på med och som det kommer vara svårt att hitta folk till i framtiden. Den största utmaningen i början, det var ju att översätta 3D-modellen till ett språk som robotarna förstår. Vi har helt enkelt inte den kompetensen. Vi var tvungna att ta hjälp. Vi har, ska säga, en erfarenhet av vad som finns i industrin och vad som har gjorts. Och på det sättet så kan vi bygga ett väldigt bra team. Sen att vi har våra testlab där vi kan visa på att det fungerar och visa olika tekniker. Det skulle jag säga är en väldigt unik del i det här. Jag skulle vilja säga att de känns världsledande inom den här verksamheten och är ju väldigt nära industrin, vilket vi tycker om. Vi har ju också ett uppdrag att hitta och hjälpa till att utveckla innovationer som utvecklar samhället. Kan vi hjälpa företag att minska sjukskrivningar, att få bort arbetsuppgifter som är farliga, att klara konkurrens? Det är ju det vi tittar på när vi bedömer en innovation. Jag tycker ju att ett stort företag som vårat måste ju ligga i framkant, och att vi kan ju annars riskerar att bara bli en simpel montör av det som andra specificerar. Så att jag tror att det är oerhört viktigt att ligga före och leda utvecklingen.